Let me se om man kan höra dig. Okej, man kan inte höra dig. Ej, vad heter det? Ajde. Du går in i chatten, sen du går till... Alltså till partyt, alltså. Jag kan inte invita de här två. Man kommer inte kunna höra Emilio och dem, för de är i... Oh my god, han gick dit. Hallå? Men jag tror inte man kan höra er. Från PS4. Det är inte man inte mest. Jag håller ändå på att spela in också, så kan vi fatta om det blir så. Men då spelar du in här samman. Nej, inte här. Så jag spränger in. Ah, jo, jag skojar bara. Man kan visst höra er. Fan vad nice. Hej, Emilio. Emilio, vi måste göra något. Ja, vi kan göra någonting imorgon. Alltså, eller vi måste gå ut imorgon. Alltså, under veckan. Jag vet. På måndag kommer jag åka, vi kommer tillbaka på söndag. Vi ska åka till Örebro och sen till Skara och sånt. Och sen till Skara och Sommarland. Nu. Fucking loser. Köften. Jag åker någonstans. Vad gör du? Tack, pussy. En chicken. Vad menar han? Nej, men vi taggar ut och spelar basket. Eller taggar till någon strand imorgon. Nej. Grejen är att han inte bada. Nej, men då vill vi inte basket. Vi har badat för mycket. Men jag menar göra något. Jag menar så här, göra något liksom. Alltså voilà. Aj, grabbar. Jag hörde ni gick dit. Och sen efter, ej. Vände med kryssningen. Jag hörde ni gick dit. Sen efter, de bara denia er. Men det är din morsa tog för mycket plats. Va? Och vad menar han, mamma? Hey, hörni, det kommer det bäst på Fortnite. Det kommer göra så här. Ja, det är inte samma efternamn som vi så blev tvungen. Samuel ska bara köra mot typ ett eller två games. Sen kommer han gå över till Rufta. Sen kommer jag köra med typ två eller tre games. Sen kommer jag gå över också till Rufta, för jag lovar honom att vi ska spela. Kasta Samuel och ta in. Va? Vilket garv. Grabbar, vet ni vad ni gör? Grabbar, jag lämnar ändå. Ej. Jag lämnar. Jag pallar inte spela. Så då kan ni bara... Chefen, jag släpar dig, manna. De vill inte komma över till ditt rum. Det var din morsa, du la den annars. Hej, det är ingen här då. Jag tar det här huset. Nej, det är att ta Doghouse. Det är Doghouse i mitt. Jag tar, vad heter det? Cheeseburger. Because I'm hungry. I'm all about the cheese, you know. I'm all about the cheese. You hungry for a cheeseburger? Miss Mohammed. Jag går in och likar mig bättre. Jag gjorde det. Grabbar. Shout out to Mohammed. Mohammed gang. Gang. Mohammed with it. Mohammed gick i shot. Gang. Bara shotguns, grabbar. Gang. Abba en till shotgun. Abba. Aj. Förutom en. Packar du upp shotguns, eller? Nice. Och pump. Vad händer igår? Man ska inte ta upp shotguns. Blablabla. Vadå? Man ska inte ta upp shotguns. De är trash. Nej, det finns väldigt många shotguns. Om det är det enda vart, Emilio? Emilio, fixa en Tommy. Jag tar min två stycken här borta, så det är lugnt. Ja, men håll i. Ja, det är lugnt. Så jag kan ta det. Men jag håller i. Jag hittar den. Hämta. Det är där då. Ja, nej, jag ser det. Tack. Ja, den är för mig. Va? Jag försöker flytta dit den där. Så det. Oh my god, vad ska jag säga? Emilio, gör det igen. Jag hade bara en. Abbo. Ey, vi kör basket. Vem vill köra basket med mig? Nej, jag kommer. Jag har basketbollen. Oj, Emilio like a boss. Ska vi köra Kobe?
Eller vad ska vi göra? Vi ska sätta den. Vi kör 21. Emil och lilla dubbelpistolen. Ja, vi kör 21an. Eller vad heter softa, det grabbar, då låt mig vara med. Men du kan inte vara med. Ey, jag kommer släpa dig, låt mig vara med. Inga svarta. Måste bära dig. Switch the real ice, ska det verkligen vara så? Ja, kolla, kolla. Kan du göra det där? Nej, exakt. En annan kan göra vad han vill. Då kan du inte vara med, visst. Han kan i alla fall göra det i verkligheten. Oh, bars. Exakt. Var du bort på planen? Shout out to Samuel. Shout out to Manav. Exakt. Mabel. Jag tror du menar. Jag tror du menar Magandi. Är det härifrån eller? Jag börjar. Kobe. Okej, jag måste backa. En annan kan flytta på dig. Uff, det var nära. Kobe. Abo, va? Yeah. Kobe. Emil har tränat varje dag. Yeah. Kobe. Men man får inte en gång. Yeah. Man får en gång. Abo, jag satt också där. Men nu kommer jag missa. Jag satt det så jävla många gånger. Abo, jag satt där. Han var inne i cirkeln, då det bara går runt. Jag ska samla material medans. Han var inne i cirkeln, det är folk som teleporterar sig här uppe. Herre, jag ska teleportera, det finns en portal här. Där. Ja, där oh, är det. Shit, ja, men de är från berget, det finns en portal här. Hejdå grabbar. Hejdå. Nej, lämna inte mig. Jag menar, vi hittar en bil. I'm gone. Hejdå. Kom Emilio. Flyga till fotbollsverket. Jag följer med, jag menar, en annan kom. Man kan flyga så långt. Vem heter Tactical Flame? Jag. YT. Tactical Flame YT. Oh shit. YT, det är ju video. Aha, oj. Det är jag som gav han det namnet. Hej grabbar, vad fuck är det? Ja, ah, där är det. Oh, det finns en launchpad. Grabbar, någon är här. Åh, det finns klingers. Ja, det är skit. Vem lämnar sina klingers? Emilio igen. Nej. Jag har en klingers. Åh, han bombar sig själv. Varför kan jag inte skjuta men han kan skjuta? Alltså vad är det? Han är one shot grabbar. Det är Fortnite. Nej, buske inne på planen. Buske inne på planen. Jag kommer. Han kommer till mig, jag kommer. Oh my god. Vad är det alltid mannen som börjar på? Han har dubbelpistolen också. Låt mig ta dubbelpistolen, samman. Ja, absolut. Vi får den. Grabbar, det finns någonting guld där bakom, du kan ta den. Vi ska fortsätta. Du tar det där guldbiten där bakom. Wow. Ey, jag har fucking... Jag ska slöpa den. Vem tog den? Vilken slöp? Jag är skitig på den. Jag tar rocket launcher här bak, det finns... Valla, det finns en rocket launcher. Nej, men jag tar inte det, jag ska droppa nu. Jag behöver shit. Jag behöver en fan mat. Här. Det fanns tre stycken, jag droppar två. Skit. Ta dem. Droppa dem. Det är min medskick i alla fall. Ajajaj, Nanna lägger upp bild. Nej, men jag vill ha dem, jag vill inte ha dem. Du måste ge mig shoutout. Skriv shoutout. Ah, du är nice. Jag vill ta dem i alla fall så. Bara så ni vet grabbar, det var jag som dödade honom. Jag skadade honom. Okej, okay, men han bombade sig själv i början. Och så kunde han skjuta pumpskottet med inte jag. Jag är inte van med, oh shit, så det där var jag. Han var fucking one shot. Jag menar, nej, jag kan ta mitt kitten. Jag kan carry dem. Nah, det är lugnt. Vem vill köra fotboll? Jag kommer köra. Jag har en annan mot dig. Du täcker hela målet. Nej, fuck, jag missade. Han trodde han var slick. Nej, ni tror ni är smarta va? Se vad som händer här borta. Alltså varför? Alltså vilka killar! Kom, vi börjar tagga. Exakt.
Kolla, kom upp, jag använder launchpad. Varför ska du använda launchpad när du är inne i ringen? Alltså din dumma barn. Det är Emilio. Ajajaj, pro eller? Ajajaj, så du är långt. Ah, boy. Abo, vad långt du kom. Abo, vad långt du kom, Emilio. Ja, men don't fucking... Jag visste inte, Emilio. Är Mohammed drogstörig? Till och med Mohammed drogstörig. Vad sa Mohammed? Det är bra, Mohammed. Du heter Emilio. Kolla, du ser, jag kan se vad... Ey Mohammed, roasta Emilio. Jag kan se chatten. Du har inte likat, likea. Nanna om jag likear, då får inte roasta mig. Nu ska vi. Kan inte bara gå till Tilted? Vi är på väg in till Tilted. Holy shit, kolla vad de har byggt. Det är ju Star Wars nästa film. Haha. Varför sa han det? Shit, det finns folk med skit här. Vad är det nu då? Oha, det är folk bakom mig, folk bakom mig, folk bakom mig. Vart? På dig, under dig. Tack, bra, tack. Jag ska bara, ingen är här, alla har lämnat. Nej, jag tror också det. Och så kommer någon som headshotar alla oss, en efter den. Abow. Jag vet inte ifall jag såg någon. Abo, är Mohammed Rostari? Han bara, till och med Milo är bättre än... Är bättre. En, jag vet en, aha, där, en, jag kan inte se gruppchatten, jag vet inte varför. Vem är Trixmes RG? Är det Danne eller? Det är inte Danne, det är någon annan. Nanna, hur mycket AR bullets har du? Jag har fett många. Jag har 2. Jag har 33. Ja, det, det är ju Danne. Nej, jag kan droppa lite, jag har 300. Eller? Han hade på bilder alltså. Eller, jag tror det är säkert Ninos. De har lagt upp en video. Den här personen har lagt upp en video. Dela på det här. När de slår sönder rufta. Men de måste ta bullets. Oh, hur de slår rufta. Oh. Där, jag droppar bullets här ifall ni vill ha dem. Adde, Ninos och Arvin. Nah, och du där också, du också där, Nanna är också där. Ah, han bara, grabbar, sluta grabbar. Abo, Nanna såg fett fresh ut här, vad händer? Är ditt långa hår, ja, Nanna? Sen du har ditt bandana och sina glasögon. That was throwback. Danne la upp den här videon, riktig legend, Danne. Vart? På vad? Okej, okay, de är där då, 75 east. Jag ser dem, de är där uppe. Abo, ey Mohammed, roasta Samuel nu. Abo, han kallar dig Samuel. Men han spårade mina känslor, jag ska byta någon. Oh my god, Emilio, jag ska visa er hur en riktig terrorist kör. Jag bara sopar, så vi vet. Jag spektater dig också. Emilio, vart är de? Oh, ett dropp. De här framme. Du är ett dropp, Emilio, jag förstår. Grabbar, softa på mig, ja. Varför springer ni så jävla snabbt hela tiden? Ni måste bry er om dem lite. Vi simmade, vi kan inte simma över gränsen. Varför hämtade vi inte Samuel när vi... Det är Samuel. När vi gjorde vad? Det är jag tror inte du känner han. Känner du Samuel? Ah, känner du Danne Samuel? Andreas lillebror då. Ja. Vet den där alltså, jag tror jag ska ta någon gång honom. Grabbar, de är north. 345. Vart? Är de inte ens här? Vart fan han bara de här? Där framför dig, skjut inte härifrån. Gå längre. Vänta Emilio, vänta. Bomba inte, var inte dum nu. Emilio, jag... Vem sköt? Fan vad jag... Vadå alltså, men båt, nej. Big Emilio. Nice. Ah, jävlar. Oh, jävlar. Emilio bakom dig. Okej. Emilio, han kommer du, Oh my god. We need trash. Oh, jävlar. Mamma, varför fucking snabbt? Oh, jävlar. Vart är...
Han gillar lämna. Magani. Bara för du sa det där, jag ska kicka dig och ta in Rufta nu. Jag drev. Eller varför inte, like, jag är ändå trött liksom. Liksom, liksom, då kan du väl tagga i kär ifrån dig. Liksom, då kan väl du inte, då behöver du inte komma in till dörren. Emil lämnade. Men ja, det för jag vet att du ska sova, jag kan störa dig under kvällen, jag ska bara ta... Tyler. Jag vill bara kvällen ska gå liksom smooth. Om du förstår vad jag menar. Vart skulle jag komma? Vänta, någon ringer mig på Discord. Jag vill liksom att kvällen ska gå smooth. Jo, någon annan lämnar, vi kör du, jag, Emilio, du ska. Ja, men hämta Rufta och Emilio då. Men jag väntar, Emilio ringer mig, vänta. Hallå. Hallå. Okej, jag vet det, men Nanna kommer lämna, så kanske du gör Rufta. Hon har en man. Nanna är den lämnat. Ja, då så vi kör nu. Emilio. En man har skickat invite till Emilio, han kan inte joina, han lämnades. Jag har skickat typ 50 gånger. Han har skickat 50 gånger. Nanna lämnade, det är du som räknas på. Jag sa inte till någon att det skulle komma, jag satt här och spelade med Nanna, sen de andra kom automatiskt. Danne och du då. Alltså från Fortnite, jag invitar Rufta hit nu. Du var ute utan mig va? Grabbar, ni måste börja likea streamen. Likea. Vad hände, vart är Emilio? Han skulle starta om Fortnite och när Rufta kommer nu, inte 2 sekunder. Om du skickar invite till honom. Men jag har inte addat han, tror jag. Jag kan inte invite honom i alla fall. Jag har King Brian. Det var länge sedan man körde med King Brian. Nej. Vänta, han kanske har skickat friend request. Ja, kanske. Där, han heter någonting Dark Rufta 1 eller någonting. Friend request, Dark Rufta, accept. Ja, där. Han är inte online. Ja, kanske, vänta. Han var bajsad, men hans datastin är säkert bra. The shit är online. Vad är Emilio online? Det står att han spelar, ja, han spelar osynligt spel. Chogla Danne och Danne och du då. Där är Dark Rufta. Det är Dark Rufta invite. Ajajaj, tufft. Man av min tuff, son, tuff. Min pappa menar. Vad är Emilio? Han startade om Fortnite som igår, du vet, när han försvann hela tiden för att han har en billig kopia. Billig kopia, det är gratis, kompis. Vad sa du? Emilio gjorde vad, va? Han sa en fet kuk, va? Åh, hej Emilio! Jag är tillbaka! Kolla! ready up, boys. Jag ska bara lämna det, Emilio lämnade. Ready och lämna han igen. Nej, så han lämnar Discord. 50 plus 30 plus 100 blir 100 180. Ja. Hur ska jag fucking veta? Kompis, vi får stack. Du måste joina 4-stacken. Kan inte stacka 4-en utan 4-stack. Han bara natti, jag ska trycka din. Hände med Nanna, han bara lämnade. Nej men, han hade spelat länge han. Fast det blir läggdags. Ja, men jag sa till han. Ska du ta det lugnt va? 360. Jag ringde henne, Madde. Usch, man har skruvat. Vi hoppar här. Det finns bilar här.
Nej, är du dum eller? Ingen har salt. Vad är hon? Vad är hon? Ja, i breda exempel. Ja, men varför stressa inte då? Hon kommer förrän senare. Rufta lever inte. Ja. Det är länge som jag såg det. Men Danne, nu vårdar du språket här va? Danne? Ja, han kollar på min live. Man har kört live stream. Du ser inga privata grejer som Discord-nummer. Du kan ha. 1, 2, 3, Danne är inte med, han vill ha min kuk, den ska knulla hans mamma, oj oj oj. Åh, oh, Danne, vad menas? Alltså, Danne, det var... Åh, oh, oh, varför du inte det? Oh my god, han är så tur, grabbar. Han är så tur, jag är så dålig, varför kör jag mer? Nej, ta inte min kö... Varför kör jag mer? Varför är jag så trash? Han är ett HP i det blåa huset där borta. Va? Ni lär inte landa med mig, jag märker. Okej. Okay. Men är bredvid dem. Really lite dum. Oh lord. Can ni fucking trash båda två? Han är död! Ja, Mohammed, ajde, bara för det är Mohammed, jag tycker att jag har det. Mer människor! Jag har fortfarande här och skyller på, jag kör med Daniels bord och mus, jag använder inte kontroll. Människor överallt, like, what the fuck, jag sköter mig till fyra olika håll. Det är du, han snackar, men när han går framför mig och det var... Och nu är det. Vad menar han? Vem snackar du ens om? Rufta. Är Danne roastar Rufta? Han kallar det pussy basically. Han kallar det pussy basically. Rufta är bakom dig. Omöjligt. Det är en till kille här då. Han är framför mig! Hur ser du bakom mig? Den andra. Är den på din högra sida? Den springer iväg. Vad är det bakom mig? Du är överallt! What the fuck, jag fick tre kills. Abbo, han kallar dig bränt köttbulle. Jag vet inte om han ska bränna hans mamma i min kuk. Han hör dig. Ja, ta mig en. Vart är de? Hejdå. Ta det försiktigt. Ta det försiktigt. Min syster ska gå ut. Aj, aj, aj. Late night crib. Vem fan går ut klockan 11? Min syster, vem fan vet jag. FaceTime Adannes mamma. Vad menar du? Oh shit, oh shit, okej, jag råkar facetime fem människor. Fan vad skev. Oh shit, jag har skevt. Är Danne, han bara går in i dig. Ska du tåla? Men jag har bränt hans mamma med min kuk. Det var därför hon är svart. Men det kan jag inte visa. Sitta med han är... Är han rolig eller? Ja, på ingen kombo ska... eller? Jag ska inte kom... Sitta han efter dada han, säger han. Hör dig. Vad är salt i mannen? Inte salt. Hör han dig? Ja. Okej. Okay. Alltså jag vill hoppa... Inte salt i mannen, ta mig. Eller Tomerotown, det var ingen Tomerotown. Han bara Tomerotown. Ja, men kolla här, det är så fan fett många sen förra. Jag har inte varit i fucking Tomerotown på så fucking länge. Du var där igår, din bitch. När ska jag bara... Vad säger du? När ska jag... Dannes mamma är snäll. Jag hungrar bara. Jag hungrar mig. Okay. Jag kom på att Dannes mamma och Addes mamma är samma mamma, så jag ska inte vara stan. Alltså, nu är ju inte lite smart. Du är ju mycket smart. Så jag det menar du inte riktigt smart. Ja, exakt. Brother. Tvärt emot Danne. Danne, han bara går in i dig. Jag ska, men jag ser, vi kan kolla. Danne, Momo. Jag.
Ja, du... Antonio kollar inte över. Man har Emilio ljugat. Emilio kollar inte. Fax, jag kollar över. Jag skriver någonting nu. Du likar inte. Jag kollar, jag skriver 2. Nej, jag skriver 3. Men det låter som att han är inne, kolla. Ja, kan vi? Han går in så snabbt han kan och skriver B. Det är roligt, Samme. Spel på Emilio, jag vet att du är lojal. Du gör... Oh, Landwell! Baka Landro. Det var en launchpad. Det är Malav, han är ju group leader, du vet, man måste lösa. Exakt. Han är tech squad lead. Vi grabbar, alltså vi måste göra något om vi vill bli något. Exakt. Fungerar det? Vad ska vi göra? Vi gör det. Nej, man, Kiki, jag ska bara lära mig varje dag. Jag såg också det. Landro, Emilio, han har fått upp några listningar och shit. Ja, oh, Emilio, om Landro livestreamade på gud, han ska bli så fucking känd alltså. Landro och hans kompis delar ju kanal. Den där Palmer, eller vad heter han? Dominic. Ja. De delar kanal. Det är bara dåligt. De delar kanal, det är som är dåligt. Den kommer bli famous där, sen Dominic kommer kasta. Min kompis vill också där, dela min kanal, så han samlar videos också. Och sen det bara, nice, jag får 90%. Vi borde bara göra... Jag går på att min mikrofon var av så fucking... Men alltså ni alla är fett lata på, ingen pallar göra videos. Så ni inte gör videos... När jag börjar, nu när jag börjar, jag är fett många. Så jag ska göra en video, jag ska göra min video nu. Jag håller på att spela alla games, man, du vet, du får alla games. Men så väl, man bör inte edita mycket, alltså, det är sjukt. Jag tycker bara sätta in dem så i början. Det beror på hur man vill göra. Man spelar bara bra, om du spelar bra, om du får såhär typ 20 kills, du kan bara lägga upp gameplay såhär med lite overlays och sånt. Exakt, för man har kan... En grej man vill ju också såhär... Ibland ifall man vill ha ljud eller inte, alltså ifall man vill prata eller inte. Men alltså jag tror jag ska göra såhär, jag ska börja såhär news channel, alltså fattar ni? Alltså, ni, jag ska säga som ni sa när tactical-grejen startades, ni har för höga drömmar. Nej men alltså legit, Rufta, var ärlig. Det är fett många, det är många som gör såhär ja, Fortnite ja, om ni inte går till gymnasiet och stannar hemma på YouTube varje dag, 12 timmar dagen, ja absolut. Ja. Alltså basically man behöver bara skaffa många, egentligen man ska börja bara skaffa till bro, många kolla subscribers push, kolla Dooms man får pengar. Kolla Doomslayer, de lägger inte, de skriver så här new Fortnite update. Manna, har du AR eller någonting? Nej, jag har bara en shotgun. Ja, samma. Definitivt ska landa där då. Men jag ska bara börja lägga upp så här challenges, weekly challenges. En gång i veckan du lägger upp en video, det är inte farligt. Och du behöver bara gå till det här stället. Ja, ändå... Det är bara att hitta ställena. Ja, exakt. Om du lägger upp först, då får du ju flest visningar. Och jag vet när updaten kommer. Är det Manna, han är profil? Och sen folk, de brukar lägga in sig 3 dagar innan. Det var någon här för att kyssa dem. Alltså grejen är, det jobbiga, vi kommer prata på engelska. Nej, man bara inte prata om man inte har facecam, tycker jag. Man kan ju bara skriva text. Min kanal kommer bli väldigt... Man går bara så här, så man sätter på så här typ... Oh my god, nej! Kolla vart du är! Kom! Jag kommer. Jag är också på väg, men du kommer säkert dö. Jag kommer hinna tro om jag... Ja, de kommer döda honom. Jag har en shotgun. Jag också. Vad gör du ens där tomato då, mannen? Vi var i Dusty. Okej, men jag fan gör ni Dusty? Kom till mig. Kan du gå av världen? Jag spelar! Samuel, vad gör du? Samuel, vad gör du? Bredvid dig! Samuel, bredvid dig! Samuel typ såhär retarded. Samuel är retarded, tror jag. Kan jag bli? Ja, duktig. Men kan jag få en AR eller något? Han är från... Jag fick båda två. Det är en till som lever väl? Nej, det är bara de. Jo, det är en till som lever. Ja, det ser du. Stäng dörren. Någon av er kan ta de där minikällden. Jag kan. Eller den där minikällden. Jag kan ta den. Du fucking kör snabbare eller? Fucking tråkigt. Men fuck sa att du skulle dö. Eller hur? De jumpar mig, okej? Jag försökte fixa grejer, de jumpar mig, tog mig material, fixa okay? Grejer? Du är rolig, liksom. Ja, jag är rolig. No fucking shit. Ja. Men du borde köpa data, så det är mycket enklare. Jag fick ju 2 kills nyss, bitch. Just det, du kör ju med koppar, just det. Du är kopplat. Det är jävligt smart.
Grejen, jag tycker om sniper och dubbelpistolerna på data, men på PS4 jag älskar dubbelpistolerna bara. Mm. PS4 ingen roll, jag gillar sniper på data i alla fall. Hela om vi tar de där öppnarna. Alltså jag tycker inte på mig öppna, för du får också. Oj, ja, 500 spröv. Ah, körde ni med Nanna innan jag körde med er? Ja, sen han lämnade, han blev trött. Låt oss börja rappa Rufta. Du har hittat din svarta pappa. Kan du låta mig vara fucking idiot eller? Jag läste det nyss. Danne skrev det här. Danne skrev, låt oss börja rappa Rufta, har du hittat din svarta pappa? Det ska vara till Nanna. Bara ey, ajde, låt oss börja rappa. Nanna, vart är din pappa eller något sådär? Jag står ju man of bars. Hey, man of bars. Nej, det var inte jag som kom på det, det var Danne. Oh, man of bars, Summer var i en shopping cart. Alltså jag kommer ihåg ett game, jag körde med Tarik. Jag tror det var bara jag och Tarik. Nej, det var jag, Tarik och Adde. Sen Adde var död. Sen var två mot squad såhär. Gud, vi rappade hela gamet, vi bara roastade varandra. Ja, just det, jag launch sped sen ifall vi behövde. Och sen vi vann gamet också, jag bara, abbo. Vi vann av, jag launch sped sen. Alltså, varför ringer de mig? Chilla. Jag menar, du får ta launch speden, du vet vad vi ska bygga den här. Här då. Vad sa du? Ha. Jag råkade tappa min telefon. Man hade hit såhär bom. Vad är John? Men jag fucking började byta svin typ. Men jag skulle, de skulle vara bra. Jag har någon shit i videon man har. Emilio. Mhm. Du vet Johns ex. Mhm. Hon skriver till honom hela tiden, det är ganska roligt. Ja, det är jobbigt, hon vill ha lite dyr. Mycket såhär, alltså, varför svarar du på Johns snaps? Jag bara, det är fucking orre, han är inlämnad på min lur. Och jag öppnade en snap, ja okej, sorry. Och bara, fast allting är inte okej, det är faktiskt inte jävligt. Allting på Maras livestream, det är en ny news. Exakt. Hur många människor har det? Vänta, hur många människor på livestreamen? Det är inte många ändå. Okej, jag kommer lite, fast. Det är lite scoops för dem. Var gick de här människorna? Jag har nog lite your bullets. Jag vet inte, de försvann, jag såg. Jag såg en av dem. Jag har någon av er your bullets. Jag såg en, du är your bullets. Det är skön. Samman kom hit. Oh, nice. Jag har inte. Han bara tar mina skott till Milla 8. Nej, jag har den här, jag behöver det här. Jag ska uppta vad du vill. Jag vet att du upptar vad jag vill. Folk framför oss, ja. Jag bara. Fresh. Men man måste respektera allt. De är ovanför oss, Du måste. Och så. Jag hann nog igen. Han gömmer sig där nere under trappan, där har man att han gömmer sig under trappan typ. När han går på trappan. Det är en bakom dig, det är två bakom dig. Är det tre olika lag? Det här spelet, det är tre olika lag. Ska jag ringa Rufta? Ja. Eller nej, just han pratar snabbt. Han kommer säkert snart, det är bara chillat. Jag ska också livestreama genom den öppen.
Han kommer dröja oss. Salut. Kör. Så Emilio, känns det? Är du efter klar? Han kommer nu. Jag tycker det. Salut, du man giga. Min mamma håller på att göra kyckling åt mig. Hon håller på att göra kyckling. Just det, hungrig handlar kyckling. Manne, ser du över? Manna, kommer du ihåg när vi skulle köra första shoppingkart sen till slut vi vann? Manna, jag är den som läser upp allting åt dig, så du inte slipper läsa. Jag fick inte höra, Manna. Det är en bra fråga, jag håller på att bädda min säng, så ni vet, boys. Det är samma Manna, vi inte ruftar din bil. Nu har du Manna skattat. Ja, det är fett låg. Är det bättre? Ja, det är lite. Lite eller mycket? Nu är det bra. Va? Fan, en fucking slug, fucking jävlar. Boys, let's go! Yeah, baby. Det är sånt att det är lite party. Fuck yeah. Jons typ nya tjej, eller vem the fuck det är, men Jons tjejkompis ringde mig i FaceTime och ville prata ish, och jag bara vad roligt. Och Jons, det är fucking roligt. Jons nya Jons tjejkompis ringer mig, Jons andra tjejkompis ringer mig, Jons ex ringer mig. Vad fan är det som händer? Ja, men ska se varför, för de Jon inte svarar på dem. De är Jon, de är legit är i samma rum som Jon. Men vad fan ska jag har inget bevis på det där. Ajajaj, det räcker inte första som hände. Om man går, så låt han gå. Full sniper. Manna, vad försöker du göra? Alltså, varför går du in i ett rum jag går in i? Jag vill inte rymma! Jag gick nästan! Emilio, att du är så jävla fucking gay, alltså. Alltså, hur kan ni gå tre människor i samma hus? Är ni fucking böga hela bunten? Det var inte samma hus, din pussy. Ja, visste jag. Är du blind? Nej, de kom nyss till mig. Du har käften, neger. Precis. Vad käften, neger? Oh my god. Jag fattar inte om någon... Tjejerna ringer mig! Gör ingenting viktigt! Ingen av oss bryr oss. Och sen så vill de att jag ska prata mer med dem. Jag sa... Oh man, vet du vad? Jag bara, fuck that shit. Jag körde Fortnite. Jag bara, jag fucking trash. Trash. Emilio, oh my god, Emilio är ännu värre. Kanske sex gått på honom, vi träffade en av dem, bro. Om en sex Emilio. Lämna han bara, han är också trash, ni är båda trash. Varför du dog först av alla köpten? Jag fick killen, visst, nej. Killen som dör först, ser att vi är trash. Ett samarbete kommer dö, alltså ni vet det va? De kommer gå runt och döda honom, sen är det fuckad. Jag skjuter, jag vi använder honom som lockbete. Lite annan, okej. Kom hit. Oh, she build a pro eller något sånt där. Byggare Bob. Drufta, shut the fuck up, du död, okej. Okej, byggare Bob. Vänta, Emilio, var byggare Bob? Vart är de? De kallar mig byggare fan. Ja, Emilio, den där gruppen som du har nu. Den där vet du, skinnet, han kommer bli fett nice när man har att... Ja, jag vet. Jag gillar han den där skinnet med den sista, eller nej, sista är nice. Ja, men fattar inte med den. Sista är nice, men den här är rätt cool. Exakt. De borde använda den här från som sista. Okej, jag behöver hitta... Han är här.
Vad är det här? Oh man, jag är pro. Ingen är bättre än man av oss, man är pro. Man är enda som är bra. Han har 4 kills, alla hade 0. Sheen, man har ju fucking boostat oss. Jag hade kills förra gången, då hade inte du här. Men jag pratar om det här, alltså du ser ganska så negativt, istället för att boosta Mala, du typ drar ner mer. Nej men Mala, fucking... jag pratar bara, jag håller bara på roast för dig. Du roastar inte mig, lite roast. Att du fick mer killar med ett game, bro. Det jag var fett. Flera games här. Åh, Mala, skills. Nej, jag vill inte skjuta. Jo, skjuta. Nej, han flyger för snabbt. Har du träffat han här? Jag skulle ha svar med YouTube alltså. Åh, oh, skills. Pro player, pro player. Åh, man har skjuta, Man måste reload. Skjut man, man har fuck. Oh shit, man. Han är typ död, han är typ 40 HP. Ja, jag träffade honom liksom. Vad fint! Det är bara han är pro alltså. Men han tar alla oss, what the fuck så det är, han hoppar i luften med shotgun, man, pow, ett skott. Man of the pro, vad fuck. Vem som man av oss? Det är grabbar, vad fuck. You know. Man, du boostar oss. The leader, reality proffs. Sett. Jag vet inte om vi är sarkastiska nu eller menar allvar, jag tror han faktiskt menar allvar. Han är bra. Pro, det, är bra. Jag tror, alltså, vi asslickar honom är lite överdrivet. Alltså, så här mycket vi gör. Jag vill bara sätta på honom på livestream, så. Det är inte livestream idag, vi kan för trash. Måste. Det är sant, det är sant. Han har ju 5 kills, så vi kan inte säga någonting. Exakt. Jag minns i middag, han blev glad när han fick 10 kills. Jag blir inte glad om för 10 kills, speciellt Emilio. Ja, jag vill säga, fett glad. Ey du, tack till Coldflame YouTube, kom till mannen om du finns en plan. Vadå? Ta öpplen alltså för verken, så ska du få... åt dem, bitch. Nej, det finns en här dumme. Varför åt du? Är det typ dem? Är du fucking dum eller? Är du stekpanna? Jag behöver inte åt dig. Du är död. Vad sa du? Jag äter vårt. Prata inte, du är död. Vad sa du? Jag är död. Man är död. Oj, asså. De fan är på one shot. Jag har tre på. Emil är död. Emil är trash. Han är trash. Han är trash. Han är trash. Just det, jag har på. Nej, han hade tech call. Jag hade på. Kolla vad han heter. Dildo. 6 kills bort. Vi kan 6 kills. Jag sa den där Sean och fick ju 3 kills av oss. Ja, men det är... ah, det är sant. Ja, vad jag fick din då. Det finns en anledning jag hatar Sean med Emilio. Det är när han dansar varje gång vi är i lobbyn, när vi typ slutar med game, han bara dansar, det är när han gör. Mitt game har frysit. Ses imorgon, BTB live, Manav, peace out.